Skål och välkomna till en dupvideo. Påskmusten har kommit till butiken. Margareta är hemma ifrån Thailand. Och hon är jetlaggad. Men julmusten, tänkte jag säga, det är inte det. Påskmusten slinker ner gött. Idag ska vi prata om 10 stycken dupes. Och en dupe är en produkt som i regel är billigare än det man försöker dupa. Det är alltså en produkt som är lika bra som en dyrare produkt. Allt är inte jättemycket billigare, men en del är väldigt mycket billigare. Och idag ska vi alltså prata om 10 stycken ish produkter som är väldigt bra dupes. Det kan vara färgdupe, det kan vara formuladupe, det kan vara olika typer av dupes. Och jag har gjort massor av såna här videor tidigare på min kanal. Och ibland kan det vara så bara, det handlar inte om att man inte vill köpa den dyrare, utan det kan vara svår att få tag i. Det kan vara att den är alltid slut i stock. Det kan vara det finns ett märke som du inte vill stötta, eller vad det nu än är. Och idag ska vi alltså prata då om 10 stycken sminkdupes. Så en slurk med påskmusten, bevara mig väl, vad gött. Och nu ska vi börja prata om dupes. Den första dupen vi ska prata om idag är en, dupen är billigare, men den är inte tvärmycket billigare. Och det här är också en formuladupe snarare än en färgdupe. Fenty Beauty's Cheeks Out Freestyle Cream Blush är identisk i formulan som, gud, de har så långa namn. Det här är alltså Florence by Mills Cream Blush, deras Cheek Me Later Cream Blush i, färgen är inte av relevans för de här färgerna. Nej, jag tog fucking sönder locket. Ja. Jag bröt av den, stark idag hörni. Formulamässigt, det går bra nu. Stressad och snuvig onekligen. Nej men alltså, de här formulamässigt är några av de mest lika varandra i krämformula jag har testat. Båda är ganska högpigmenterade. Båda är också, alltså de är så lika. När jag, jag vet inte varför jag blev snuvig av alltihop. Jag blev ledsen tror jag för att jag bröt under den här. Som ni ser är ju de här färgerna inte perfekta. Jag har några färger utav varje, men ingen utav färgerna var perfekta dupes. Men formulamässigt, om du gillar en utav de andra och kanske inte hittar en färg som passar, eller vad så kommer du att hitta något i det andra märket. Och Florence by Mills är betydligt billigare än Fenty Beauty. Men alltså, de applicerar otroligt likt. Jag ska bara se om jag kan visa er lite. Nu är det så olika färger så det går inte att visa. Men de har samma finish på huden. De applicerar likadant. De är lika pigmenterade. De är lätta att använda. Nej, de är så jädrans fina, de här blushen. Och framförallt så sitter de lika fint under dagen. Och de håller lika bra på huden. Så samma typ av formula, samma typ av pigmentering. Gillar du den ena så kommer du absolut att gilla den andra. Och båda märken har ganska många färger i sina sådana här blush. Och de är väldigt populära båda två, med all förståelse. That's a really nice dupe. Om man gillar färgade dagkrämer, Pure Minerals har en färgad dagkräm som heter 4-in-1 Tinted Moisturizer, som är extremt populär, med all rätt. Det är en låg till medium täckande tinted moisturizer som är lätt att applicera på händerna och sitter fint hela dagen. Som sagt, man kan få en väldigt lätt täckning eller lite mer täckning, sitter jättefint, men den är ganska dyr, närmare 500 lappen. Och det är en av mina mest använda tinted moisturizers genom livet, alltså genom någonsin. Men alltså, det är löjligt hur mycket Wet n Wild's Bare Focus Tinted Hydrator ser likadan ut på min hud. Tinted Hydrator är lite rinnigare, ska jag säga, bara lite, än vad Tinted Moisturizer är ifrån Pure Minerals. Men de är otroligt lika i finish, de sitter lika fint under dagen. Jag vill flagga för att det är precis jag har lagt upp det. Min förra video innan det här, om jag räknar rätt, är ett betalt reklamsamarbete med Wet n Wild. Och jag pratar om den här i den. Så ser det här lite som reklam, bara för att det inte ska bli några förvåningar. Eller liksom så. Och det är helt enkelt så att ni kan få 25% rabatt på allting från Wet n Wild. Jag tror att den koden fortfarande är igång när jag lägger upp den här videon. Men då kan ni titta på förra videon. Men det är i alla fall gräs 25. Nej, jo. Gräs 25 ger 25% rabatt på allt från Wet n Wild på Lykos hemsida. Och det berättar jag bara för att ni ska veta att jag har precis gjort ett betalt reklamsamarbete tillsammans med Wet n Wild. Oavsett så är det här en otroligt lik dupe. Gillar du Pures så kommer du gilla Wet n Wild. Jag kan inte tänka mig någonting annat. Det enda negativa med Wet n Wild, eller negativa, den stora skillnaden på de här är att Pures har betydligt fler färger än vad Wet n Wild har. När man har
lägre, eller vad ska man säga, lägre pigmenteringen från det, så kan du komma undan med lite färre färger. Men jag önskar verkligen att det fanns fler färger i Wet n Wilds Tinted Moisturizer. Men den här är verkligen helt sinnessjukt bra. Det är inte så jättelänge sedan de släppte den här, men shit vad jag älskar den i alla fall. Och Pure Tinted Moisturizer och Wet n Wilds Tinted Moisturizer, eller Hydrator heter den faktiskt, är otroligt, otroligt lika. Om ni undrar vad jag har för smink på ansiktet förresten, så är nästa video på min kanal, alltså på tisdag om jag räknar rätt, är när jag gör den här sminkningen. Eftersom jag ändå pratar om Wet n Wild och jag precis har flaggat om det, så har jag faktiskt en Wet n Wild produkt till den här. Wet n Wild är ju väldigt billigt, så som ni kanske såg i den videon att jag pratade om. Men Sensize Flawless Satin Foundation är en av världens mest kultiga foundations. Och det var faktiskt en vän till mig som berättade det för mig häromdagen, hur extremt lika de här är. För att hon hade då köpt den efter min Wet n Wild video. Och alltså dupen då. Och hon sa hur sjukt lika de här är. Så det här är alltså Sensize och dyra foundation. Den kostar 600 kronor kanske. Den är så himla fin. Och nu har jag då testat. Jag testade igår i inspelande stund de här bredvid varandra. Och de är väldigt lika. Det här är Wet n Wilds Photo Focus Foundation i Dewy. Och de är otroligt lika, om jag får säga det själv. Samma... inte riktigt samma typ av konsistens. Den här är lite mossigare än vad Wet n Wild är. Den är lite mer inig. Men när den väl har torkat ner på huden den sitter, så har båda en dewy slash satin finish på huden. Sitter otroligt fint hela dagen båda två. De har ungefär lika mycket täckning. Så om du älskar Sensize Foundation, ge Wet n Wilds foundation ett försök. Och som sagt, vill ni höra mig prata mer om typ Wet n Wild och så, så finns ju förra videon. Som sagt, jag vill bara be om ursäkt att det hamnade precis så här efter varandra. Men som sagt, jag har precis gjort ett betalt reklamsamarbete med Wet n Wild, så att ni inte blir förvirrade. Men de är väldigt, väldigt lika. Nu ska jag inte tjata mer om Wet n Wild. Det borde jag göra dock, för det är ett fantastiskt märke. Någonting som är otroligt populärt, och då menar jag otroligt populärt, är X-Lash, deras Rejuvenating Eye Gels. Det är alltså såna här små, ska se här om jag kan få upp den här, små eye patches som du sätter under ögonen. Och de här är jättebra. Jag är inte så jättebig fan av X-Lash Frans serum, men jag är ett stort fan av nästan allt annat jag har testat ifrån X-Lash, som i och för sig inte kanske är jättemycket. Men de här har jag köpt om och om igen. De är jättetrevliga. De är ganska dyra dock. Det är 30 par, ganska standard för såna här under eye patches. Men de är så bra, verkligen. Men jag har hittat någonting ännu bättre. Jag har fått dem att gå viralt vid flera tillfällen, minst två, med typ 500 000 visningar på TikTok varje gång, eller båda de gångerna. Och de har sålt slut, de har varit slutsålda. Nu finns de i alla fall att köpa igen, så nu ska vi definitivt prata om dem. Jag har köpt dem på Normal, de finns också att köpa på några andra ställen. De här kostar 60 kronor, det är också 30 par, eller 30 par förresten, ljuger jag nu? Nej, jag tror att jag är ganska säker på att det är 30 par även i den här. Och det är ifrån märket Pure & Care, som är ett danskt märke. Deras Hydrogel Eye Mask Ultra. Wow, vad de här är bra. Jag är för ledsen att min telefon vibrerar. Jag hade glömt att ställa på. Eller stänga på. Sätta på större iläge. Men det här är en otroligt likt resultat. Båda återfuktar jättefint. Man får ljusare underögon. Concealern sitter bättre. Allting är mycket bättre med de här. Och de här är så mycket dyrare. Typ 4 eller 5 gånger så dyra. Om inte mer, jag orkar inte tänka. Än de här från Pure & Care. Och de här är så vansinnigt bra. Jag använder de här överdrivet mest av alla mina under eye patches. De är faktiskt helt fantastiska. Så ska ni ha ett par eye patches och inte heller vill betala 600 miljoner. Köp de här från Pure & Care oavsett om ni gillar att spendera pengar eller inte. För de är så sjukt bra. Jag tycker verkligen, jag vill säga det. Jag tycker egentligen om allt som är i den här videon. Tycker jag om på den dyra sidan och använder väldigt, väldigt mycket. Men... this is a really good one. Jag har pratat om det här i en video relativt nyligen. Jag testade dem för första gången i en video. Eller de dupsen. Men alla försöker ju alltid dupa Charlotte Tilbury's contour, highlighter och blush wands. De här går virala, säljer slut hela tiden. De är svinfina. Det är några av mina... alltså ni ser ju kanske hur den här stackars spotlighten ser ut. Han är dö. Alltså de ser... nasty ut. Och de här är så jävla bra. Jag tycker verkligen att de är värd prislappen. Jag förstår att inte alla har prislappen. Och jag kan säga det också, att i morgondagens, nej, i nästa video på kanalen, så testar jag en till dupe från, eller på Charlotte Tilbury. Jag kan säga, om ni tittar på mitt ansikte, nu är det några timmar sedan jag spelade in det, men wow. Alltså,
wow, titta på den videon. Men den bästa dupen som jag hittills har stött på när det kommer till Charlotte Tilbury Wonder Dupes är ifrån märket Makeup Mecca. De har tydligt, som ni ser förpackningsmässigt och allting, försökt att dupa. Det är ingen exakt färgdup, men jag gjorde en testar Makeup Mecca sminkvideo, eller vad man ska säga, relativt nyligen. Jag ska länka den här uppe i cardet. Och jag är chockad över hur likt ansikte det är. Jag gör alltså halva ansiktet med de här och halva med de här, och det är så jävla likt. Alltså på mig, på min hudton, mina undertoner, allt det där, så är de här antagligen den bästa dupen jag testat. Och jag köper typ alla Charlotte Tilbury dupes för att jag tycker att det är så kul att testa, och ni tycker att det är roligt och det går väldigt bra på mina kanaler. Nej, men alltså de här är så bra och förtjänar verkligen statusen för det. Och de här har varit slutsålda sedan de släpptes, så med all rätt, sjukt lik dupe verkligen. Jag önskar verkligen och hoppas, om Makeup Mecca tittar på det här, snälla rara, släpp fler färger. Jag älskar när ni gör bra dupes, men ni måste släppa fler färger. Släpp gärna unika färger också som inte är identiska med de här, because they are really, really, really good. Så det är en svinbra dupe. Jag tjatar om det här hela tiden, men jag tänker ta upp den här videon. Jag pratar om det här nästan i varje dupe-video. Jag kan ju inte låta bli, för det är ju min mest älskade primer of all times. Jag använder i stort sett ingenting annat. Jag använder 2 stycken primers regelbundet när jag inte testar nya och så. Och det är Milk Makeups Hydro Grip primer och Budgies Prep Talk, som inte heter det längre, Presentella Mask heter den nu. Och det är egentligen de 2 jag använder. Och jag har pratat om den här dupen förut många gånger, men nu efter typ ett år, den har funnits i lagret lite tag nu, några veckor sedan i början av året kanske, nu finns den äntligen tillbaka i lager och det förtjänar att pratas om, så att ni inte glömmer bort det. Hur mycket jag än älskar Milk Makeups Hydra Grip, så är Beauty Act, som är Kicks egna sminkmärke, Hydra Gel Grip Primer nästintill identisk. Jag gjorde faktiskt, precis innan vi åkte till Thailand, så gjorde jag ett, nu är det postmust, nu när det är storytime. Oj oj, hej då mascaran, så måste jag ha lite... postmust, gillar ni postmust eller? Wow, ja, i alla fall. Då gjorde jag ett blindtest med de här. Fredrik fick smeta på ena primer på ena sidan och den andra, alltså jag, och sen applicerade jag mitt smink som var, jag kunde inte märka skillnaden. Alltså jag, oh, det är en bra serie för övrigt. Det borde jag göra en serie av. Fredrik får applicera då ett steg, och så får jag se om jag kan gissa vilken som är vilken. Oh, det är en riktigt bra grej. Ja, i alla fall, de här är så lika. Så vill ni inte lägga pengarna, den här är inte jättebillig, typ 179 kanske, eller 200, och den här kostar typ 400, så det är stor skillnad, men det är liksom ingen helt astronomisk skillnad. Älskar ni Milk Makeup, ni har den, så behöver ni såklart inte köpa den här, men om ni av någon anledning inte vill eller kan köpa Milk Makeups Hydro Grip, köp Beauty Acts Hydro Gel Grip Primer, för de är sjukt lika. Jag länkar givetvis alla produkter jag pratar om här nedanför videon, om ni är sugna på att handla någonting, men behåll det här mest i bakhuvudet den dagen ni behöver fylla på ert smink. När Anastasia Beverly Hills gick dunderviralt när vaxet släpptes, det här är alltså brow freeze, min har torkat ut, men jag använder inte den här längre, så jag har låtit den vara kvar så att jag kan visa den. Jag har råkat lämna den här öppet en dag, jävla geni. Men hur som helst så använder jag typ inte Anastasias brow freeze anymore. Det är ett bra vax, alltså missförstå mig inte, det är faktiskt ett riktigt bra vax. Men min absoluta favorit är Brow Game Cosmetics Instant Brow Lift Wax. Och det har varit det Depends, jag vet att ni kommer skriva, det är så många som kommer bara, oh my goodness, but brow lift illusion ifrån Depends. Ja, det är så fucking bra. De här är typ lika bra. Skillnaden är bara att Brow Games torkar ner lite snabbare, med andra ord lite lättare att jobba med. Och det är billigare för att förpackningen är så mycket större. Så Brow Lift Illusion vinner, och det var nominerat, jag satt i den här kategorin som jurymedlem på DC Beauty Awards nu då, precis, som precis har korat vinnarna på innan helgen här. Och då vann faktiskt Brow Lift Illusion över Depends Vax i brynkategorin för i år, med all rätt. Den här är så vansinnigt bra, och det märks verkligen att Anastasia Beverly Hills paved the way for the rest of us, för att alla och hans morsa har ju släppt ett brynvax med
all jävla rätt, för det är bästa trenden jag har varit med om. Äntligen kan jag också få mina buskiga bryn i fred. Hela ens liv har man blivit mobbad över sina små korvar här uppe, och nu är man flawless. Och det är det bästa brynvaxet på marknaden, och det är den bästa dupen. Oväntad dup, jag sprang på den. Jag kommer inte ihåg riktigt, för jag la fram grejerna för den här videon innan jag åkte till Thailand. Postmoit. Och jag vet inte hur jag kom fram till det här. Jag spelade in en Kaja-video någon gång innan jag åkte. Jag vet inte om ni minns att jag gjorde en med deras nya ögonskuggor. Då hade jag även Kajas smink på ansiktet och så. Och i samband med den dagen, om jag skulle toucha upp eller vad jag gjorde, så plockade jag fram det här. Det här är alltså, det här är Kaja Cosmetics Translucent Matte Loose Setting Powder. Svintrevligt, en av Kaja Cosmetics bästa produkter tycker jag. Verkligen en svinbra produkt, svintrevlig produkt. Den är lyxig, den är finmalen, den är allting, jag älskar färgen på den. Alltså den är verkligen så smooth och så fin. Men jag insåg hur lik den här är, och det här är inte nödvändigtvis en jättemycket billigare dupp. Jag tittade inte på priset, men ibland så säljer saker slut, till exempel på Kaja. Man kanske inte vill handla från Kaja. Det spelar ingen roll vad en anledningen är, så är inte priset kanske avgörande. Men LO Cosmetics, som ni vet att jag älskar, och jag har använt Infinity Filter Loose Setting Powder i färgen Light sedan det släpptes. Det var tidigare i svart förpackning, nu finns den i vit. Det är för att man ska kunna återvinna. Man kan återvinna vita lock, men inte svarta. Good to know. Så den här till exempel kan du inte återvinna i, ja, om ni bryr er, skitsamma. It's science. Men, eller det är inte skitsamma, men ni fattar, ni vill inte höra om det nu. Vill ni höra mer om det så kan jag prata om det i en annan video. De här är så sjukt lika varandra. Om du gillar den så kommer du gilla den. Om du gillar den så kommer du gilla den. De är verkligen sjukt lika. Och sen så tycker jag då, siften är inte perfekt på LO Cosmetics. Man kan välja att inte öppna hela såklart, men det har ju jag gjort för att jag är en mess. Men jag gillar att LO Cosmetics är, är så lika i konsistensen alltså. Ja, men den är mindre, smidigare, och den här är 7,5 gram. Vad är det då? 14 gram, ja det är fan. Kaja Cosmetics är nog billigare än den här, inser jag nu, men hur som helst, då kan väl den här vara dupen för den här då. Det spelar ingen roll vilken som är vilken. Just den här gången så är det inte så stor prisskillnad som sagt. Men damn, vad de är lika. Sista produkten som vi ska prata om idag är, det är så likt. Alltså det är så likt att när jag använde Elf-produkten som är dupen, alltså som är den billigare varianten som är exakt likadan, då höll jag på att sätta i halsen. För att jag hade precis rensa, du vet jag har precis haft en serie här på min kanal där jag har rensat hela min sminkkollektion, städat här, allt är jättefint och jätteorganiserat. Och en av de sakerna från Ilia som jag sparade är deras blush stick. Och den här är så, nej men alltså den här är så fin. Medium pigment, det här just i färgen är Lady Bird. Ja, Lady Bird ja. Den är så fin, lätt och pigment, alltså den sitter så fint på huden. Den smälter in så bra, perfekt om man inte gillar tjock makeup eller man inte brukar använda foundation eller vad det nu. Nu hade jag puder här på, det är ju en krämprodukt, men det var bara för att visa. Men det här är alltså, det är så sjukt. Det här är Elfs Monochromatic Multistick. Och när jag säger att de här är lika i formulan, färg, just den här färgen, jag har flera färger utav båda, men just den här färgen kanske inte är, men alltså formulamässigt, hur den här applicerar på min hud, jag kan inte märka skillnaden. Oh, nu blir det lite fläckigt för att jag hade puder där på, men alltså, de här är så lika. Alltså de är så lika, de känns likadant, de sitter likadant, de applicerar likadant, allting med de här är likadana. Och jag var tvungen att typ såhär bara, men gud vart är de gjorda någonstans typ. För att alltså, det här är en sån här grej, jag hade typ inte blivit chockade om de är gjorda på samma ställe. Nu är Ilias made in the USA och Elf är gjord, alltså Elf har ju egna fabriker så de är inte gjorda på samma ställe, men my goodness. My goodness, säger jag bara, så jävla lika. Och det hörni, boom! Var mina 10 dupes ish. Jag orkar inte räkna exakt. Ska vi räkna de här som en? Ska vi räkna de här som tre? Whatever. Typ 10 dupes. Jag har länkat alla nedanför. Ni ställer alla frågor här nedanför. Gillar ni den här typen av video, glöm för tusan inte bort att lämna en kommentar så att jag vet det. Och gör fler givetvis. Det finns oändligt med dupes. Det finns så mycket smink. Jag har testat vad som känns allt i hela på hela jordklotet. Så! Jag gör jättegärna fler dupvideor åt er såklart. Vill ni se hur den här looken är gjord? Titta på nästa video som kommer om några dagar. Tack för att ni kikade idag. Jag älskar er och jag är så glad att vara tillbaka och filma videor igen. Och så hoppas jag att vi syns igen supersnart. Hejdå!